Tja. Jag mår så jävla dåligt. Vadå? Vad är det som har hänt? Jag har sån ångest. Men kom in då så snackar vi. Nej, jag vill stå här. Det är att jag har sån ångest. Jag kan inte bestämma vilken av dessa fantastiska tjejer jag vill ha. Hallå, hallå, hallå. Känner du som hemma, hörni? Micke, det här är ingen bra idé. Har du förstört inte stämningen nu? Rödtotten är ruggigt. Tänd på dig. Har du någon bira? Och vad fan är det här då? Har Lillis gjort här och kollat på snyftfilm eller? Nej, men allvarligt tjej, alltså, ni får ha lite tålamod med Simon. Det är nämligen så att han aldrig varit kär. Så då drömmer han sig bort i såna Hollywoodfilmer istället. Ja, han har i alla fall inget foto på honom. Vad står du och mumlar för? Jag har i alla fall inget foto på min gamla och enda kärlek i plånboken. Har du varit och rotat i min plånbok eller? Jävla dålig stil. Du ringer henne varje kväll, bara för att höra hennes röst på telefonen. Ja, okej tjejer. Killarna vaknar på fel sida. Idag. Efter festen slut. Så jävla trött på att ta alltid så jävla grina. Alltid? Ja, alltid. Samma jävla tjat. Jag vill ha det som Mario. Jag vill bli riktigt kär. Fan, vakna upp någon gång istället. Hur ska du kunna träffa en brud när du sitter hemma och kollar på Pretty Woman 200 gånger? Nu drar vi. Simon, jag har världens grej på gång. Vad du nu hittar på? Ja, nu pratar jag inte med dig utan med Simon. Simon! Men vad gör du? Du kan ju inte gå... Och du lyssnar nu alltså. Jag tänker berätta det här en gång. Jag håller på och tjata som du brukar göra. Ja, men berätta då. Ja, jag ska göra det. Jag träffade en polare igår. Han har haft lite samma problem som du med tjejer sådär. Men nu har han så mycket så att han inte vet vem han ska välja att bli kär. Ska jag berätta hur det gick till? Snälla, kan du inte göra det? Jag håller på att spricka av nyfikenhet. Ska jag göra det? Snälla. Hundtricket. Va? Hundtricket. Du tjackar en gullig liten hundvalp. Gå ut i en park med den. Inom loppet av 3 sekunder så kommer du bara hänga bruden runt halsen på dig. Du menar att han ska tjacka en hund för att testa det här? Ja, men... Han kan väl låna en hundjävel? Vad fan, både jag och brudna skiter vill ju vem som äger hunden. Alltså det är fräscha helylle tjejer, det är inga jävla discobrudar som kommer fram. Alltså, hur vet du det då? Du som är expert. För hundar väcker kvinnors moderkänslor. Så när kvinnor ser dig med en hund, gulla, så fattar de, ah, så kommer han vara mot våra barn om vi får barn. Du tror helt seriöst på det här att det kommer funka. Du hör ju hur det låter. Det kanske inte spelar någon roll vad jag tror. För... Det här har stått i illusionerad vetenskap. Det är professorer och läkare som har skrivit och bevisat sånt. Och det funkade för din polare, eller? Och begifte sig om en månad. Nej. Ja, just det. Han som hade så många så att det bara... Nej, det var Jonas. Vadå? Har det funkat för flera? Ja, men det funkar ju för alla. Det går inte att misslyckas. Inte ens du kan misslyckas, Simon. Om det är så himla bombsäkert, vad har du testat det själv för? Ja, men Mario, du känner mig. Jag vill inte ha något sånt där Svensson-li. Ja, det är klart. Jag raggar på krogen istället. Men vad? Sådär. Flyt. Du, hade inte Sanna surra precis köpt en hund? Du skojar. Ja, det är klart jag skojar. Det var ett skämt.